Jo, det ser bra ut. Tjena, tjena bloggen! Idag ska vi köra hockey igen. Som alltid. Eller bara, så som jag verkligen aldrig gick för det. Jag vet inte om jag är bra i hockey. Porten stängd eller? Ja, men de får inte riktigt där. Jag får ingen plats. Båsdörren ska vara stängd. Jag stänger ut dem. Ville! Jag står här! Men han trängs! Du sitter där. Jag står ju till dig! Pappa! Gå på! Idag har vi tema kamp och målskytte. Så vi kommer köra 4 stationer. Och målskytte, kom ihåg vad jag sa igår, en duktig forward. Hur många skott skjuter han på en match? 3-4 skott per match, Oskar. Så att varenda träning vi gör så ska vi foka på att sätta dit dem. Så det vi gör på träning gör vi på matcher, hur? Så tänk på det, idag ska vi göra jäkla massa mål. Och kampspel, vad är det viktigaste när man, om man ska tackla någon eller om man ska kampa, Fred? Vad är det viktigaste? Vad säger du? In med kropp, ja. Men vad är syftet? Vinna puck, ja. Det är bättre att man sätter, att man tacklar klubba och vinner puck och kommer iväg, än att man sänker någon och man själv ramlar och man inte vinner pucken. Det är lättare att göra mål ju färre man är på isen. Som jag går ut och sänker Theo, men Myren har fortfarande kvar och vinner pucken. Då kan de gå in och anfalla 4-4 om vi spelar 5-5. Förstår ni själva tankegången? Så man får inte gå bort sig själv för att man sänker en gubbe. Så det bästa är att tackla klubba och vinna pucken. Är ni med? Men vi kör en liten snabb uppvärmning. Så vi ställer upp oss i 3 led med puckar där. Skicka hit puckarna då. Får ni samla puckarna hit? Nej, de har puckar. Ja, men...
samma sak, men ha mer puckarna. Titta på dem här. Nu vi kör! Här. Här. Jag tippar på, ni går in, ni vet hur det funkar. Här. Här. Jag tippar in, ni går in, vinner du pucken Alex. Då är det här varvet runt däcket. Precis. Startar man när den nuddar? Nej, vi startar när jag tippar. Ja, det är det. Nej, men här är det grabbar. Och förlorar man, och om vi säger det att Alex vinner, tar sin puck, driver runt den här, går på avslut, då jagar Charlton hela tiden. Vänta, han håller på med målet. Han fixar målet. Nej, du sticker dit då. Klart. Ja, är du med? Kom igen, inte stå på fiffla med puckarna nu. För fan, det är övrigt.
Eller hur? Det är stenhård jävla träning. Kom igen! Där är borta! Ja. Nej, vi kör om! Vi kör om! Mina fan att ni står här! Kom igen! Mina fan att ni står stilla som jävla ljus när ni inte är i övningen! Grabbar. För mjäkigt. Ja, men det är det. Vadå? Ja. Det är verkningslöst att bara driva. Du ger pocken och trampa. Ja, det var inte det. Hur gick det? På ryggen. Det är bra.
Jag tog typ där 5 puckar. Vad vinkel ska jag ta? Målskytte och McKaven. Och du ska lägga till här. Vi har regeln här för att vi vill ha en tempoväxling. Som att man får pucken på match och sen driver man max. Vi kommer köra dribb. Ja, McKaven kallas övningen. Så vi dribblar vid regeln. Jag kommer visa lite olika varianter. Sen går vi med McKaven åker nu. Hur åker han till? Överstegen. Vi driver. Sen driver han till det här däcket där nere. Och sen går vi in och gör ett målskott. Kan du visa? Övningen. Har vi gjort det här förut? Ja, bra. Och vad ska du tänka på när jag svänger in där och driver mot kasse? Över centrallinjen. Bra. Vi har satt över centrallinjen. Ja, nästan. Det som händer, när man kommer i så här hög fart och bryter in på kassen, då har man ju rörelseenergi ditåt, eller hur? Då kommer man för nära mål, så träna på lite högt med övre hashmark. Vi testar. Vi börjar med att åka med skridskorna på ena sidan. Här tittar vi. Vibbla.
steg hela tiden. Kampa, kampa. Du vet inte vad jag menar. Ska vi göra indragningsskottet? Ja, du får göra om du vill. Vi ska träna på att vi kommer in med backen här. Ja, starta med det. Och så tempoväxling. Och sen översteg hela tiden. Ja, då går vi! Trampa, trampa, trampa hela tiden. Ah!
Trampa, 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 trampa! Förstod ni, Morris, skjut inte efter avlåsning. Förstod ni själva syftet med övningen? Ja. Var det svårt? Nej. Det är ganska skön övning, är det inte det? Blir det bättre när jag stod där nere och tryckte upp det? Ja. Ni gjorde det grymt bra tycker jag. Det var många fina mål. Det är jättesvårt för målvakterna när ni tar den här höjden, när ni går över centrallinjen. Bra boys, nu ska ni ner och träna mer skott. Jag får min vattenflaska. Värsta slagstoppet när man står och skinner. Man behöver inte köra värsta slagstoppet när man skinner. Come on.
på båda. Jag såg att den skulle komma upp studsande. Och han tog den på den. Och vi stannade och hoppade. Jag har det! Jo, det gjorde han. Bakom mål så här. Han måste gå efter sarg, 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 sarg. Är ni med?
Samtidigt startar en kille här utan puck. Han måste gå framför målet. Ska försöka ängla den killen som kommer där. Så att han vinner puck. Hur gör man det på bästa sätt? Tackla klubba. Tack. Det är absolut det bästa sättet. Kommer någon med fart efter sarg och ska vinna puck. Tackla klubban, ta pucken. Sen är det så här. Ni får fråga när jag är klar. Så det är de två killarna. Sen har vi två killar som står uppe vid blåa. Är det så att den här killen med puck som går bakom mål vinner pucken här från duellen och kommer loss, då spelar han sin kompis som står närmast båset. Så de två blir ett lag. Han som går framför målet, han vinner pucken där, då spelar han sin kompis som står där. Lyssna nu, det här är viktigt. Och så går, när då den pucken har kommit upp till någon av dem, då kommer de in och så kör vi en 2-mot-2 och spelar typ färdigt. Det jag blåser. Efter det så snurrar vi. Så den killen som stod där, han går dit. Han som stod där, han går hit. Han som stod här, han går dit. Och gissa vad han ska ta vägen som stod där. Tack Charles. Nu har du svarat rätt på 2 av 2 frågor. Är det bra? Nu kommer en fråga av Alex. Prata så jag hör. Jag hör jävligt dåligt. Den som är här. Ja. Om han vinner pucken, ja. Vem passar han upp till han. Vem skulle han spela då? Han. Om han som står här. Aha. Jag vet inte. Ja. Så de, det måste man ha koll på. De blir ett lag sen. Ja, då fattar jag, så inte de blir ett lag. Nej. Om jag startar här blir jag aldrig lag med honom och aldrig med honom. Under den rundan. Sen blir det ju nya lag när vi snurrar. Ska vi prova? Det är ganska roligt. Vi är 4. Nej, ni är 4. Så man snurrar hela tiden. Och jag vill att vi går för fullt här. Vi ska gå för fullt. Det enda han med puck, han måste gå efter sarg. Jag förstår inte riktigt helt. Det som står där här. Den ska försöka komma förbi. Beställ dig där uppe så tittar du. Vi ska gå för fullt hela. Vi ska gå för fullt här. Gör rätt. Tack. Full fart, Norris! Yeah.
Alla med. På helplan. Ja. Det är väl en typisk matchsituation. Motståndarna kommer med fart efter sargen. Då ska vi ängla honom. Vinna puck. När vi har vunnit puck, titta upp, trycka dit på bladet på vår kompis, eller hur? Du gör riktigt bra. Men vi måste gå för fullt, Morris. Då kan jag inte tjata mer. Men när går vi på halvfart här, då kommer vi gå på halvfart med en match. För fullt. Bra, grabbar. Ska vi samla upp puckarna dit? Nej, vi hinner göra något kul, men då Oh, that's nice.
grabbar. Bra, då kör vi svart och vit på den sidan och den andra där. Så ropar vi ett antal gubbar. Hallå, vi kan stå här. Ja. Vi ska på andra sidan, vi ska vara på den här sidan. Ja. Blåa, gröna. Vi ska vara här. Vita och svarta där. Man kan stå först. Jag bryr mig inte. Hallå, kan ni backa lite Fred? Vi är ganska trångt. Stäng ner båsdörren här. Jag ser hur många som ska lira. Det börjar med skönt att jag... Stäng båsdörren! Två mot två kör vi. Man ska öppna av. Sen tar vi tre mot tre. Är ni med? Tre mot tre. Hör ni tre mot tre sen? Tre mot tre. Rumpan. Upp i rumporna. In i slottet, Morris! Tre mot tre. Ja, den första. Kör, kör, kör! Spelare. Ja, jag är hög trea. Om han är, om pucken är där, då tar du. Thank you.
Thank you.
idrott. Jag är trött nu.